från Summerburst. Kolla vilka som här precis gjort sitt set. Jubel! Hey! Eller säger jag rätt, säger jag fel? Det är nej, svårt. Jag tycker att det är helt rätt. Jubel är rätt! Ja, men det ska vara lite Riviera-touch på det. Nej, exakt. Jubel! Sebastian och Viktor från Halmstad och Naomi här också som sjunger på Dancing in the Moonlight-låten. Nej. Men inte från Halmstad. Nej. Men du får med ändå. Ja. Ta den micken där. Det är den micken. Ja, den där hörs bättre. I min meck. Detta är rätt, va? Alla hörs. Men ni har precis spelat, hur var det? Nej, det var helt fantastiskt faktiskt. Så kul. Någon minut innan vi gick på så var det typ 3,5 människor i publiken. Så tänkte man, vi kör vår grej. Och sen bara fylldes på. Ja, det har dunkat på nu senaste halvtimmen här. Ja, men det är också så kul. För vi spelar ju inte på main stage, vi spelar på garden stage. Mm. Att folk faktiskt kommer dit och kollar på oss och liksom sjunger med och dansar. Så det är en fantastisk känsla. Mm. Asgrymt. Ja, det är grymt alltså. Ni ser väldigt lyckliga ut. Ja, vi är jätteglada. Har det varit en bra sommar annars då? Ja, det har det varit. Det har väl varit väldigt bra. Vi har varit ute och giggat en del. Blivit väldigt bortskämda för det har varit liksom... På varje gig har det varit typ över 10 000 pers. Ja, det är helt sick. Vi har ju kört lite turné med konkurrerande radiokanaler hit och dit. Sånt som händer. Men också klubb- och festivalspelningar som varit helt sjuka. Mm. Så att vi, som Sebbe varit inne på, vi har varit väldigt bortskämda. Men apropå bortskämda, började det liksom ge utslag på den här riden också? Började ni lägga till riktigt sjuka grejer? Det roliga är att vi har funderat på om vi ska lägga till blöjor. Aha, för att jag ska ha kid snart och du har ett litet kid. Så varför ska man inte nyttja den lilla förmånen man har som artist? Blöjor och bärs. Två bena. Det är ju dyrt i övrigt med blöjor faktiskt. Ja, men absolut. Det är absolut. Lägg på det på riden så kommer man ju billigt. Naomi, vad står på din rider? Lite bara godis. Gott. Du vill ha godis? Ja, klart. Det är ju inte Madonna, någon av er. Nej, vad fan, vi är rätt. Vi börjar med sånt att man målar om väggar och skit. Det är ändå ganska low maintenance. Mm. Ja. Jag tror det kommer med hybrisen sen. Är det rätt att säga att Dancing in the Moonlight är er största liksom, låt som flest känner till? Mm. 100%. Den har ju över 100 miljoner streams idag faktiskt. Oh shit alltså. Vilket är helt sinnessjukt. Ja, men det är ju en klassiker, så är det ju. Och Naomi, det är du som sjunger på er version av den. Yes. Mm, den har vi spelat kanske lite för mycket. Mm. Men jag hörde, det var en fågel som viskade i mitt öra, att ni gjorde den här. Den kom ut, den blev jävligt stor. Och sen kom det telefonsamtal från han som har gjort den från början. Ja, det var sant. Kul att du har hört den. Det började på YouTube. Ja. När vi hade lagt ut låten så skrev min morsa till mig. Och hon bara, den här King Harvest har kommenterat på eran YouTube-video. Nej. Och jag bara såhär, shit. Nu är vi kokta. Och så tänkte jag bara, ni hade absolut inte kollat här. Nej, innan. Nej, nu är vi kokta. Jag tänkte bara, nu han kommer stämma skiten i oss. Han är liksom en lack gubbe. Men han skickade en videohälsning och skrev typ så här, jag vill bara säga att jag älskar er version och att ni ger mig fett mycket pengar. Ja, och jag har kunnat köpa mig en ny bil. Varsågod, King Harvest. You're welcome. Ja, så det blev ändå en annan skön snubbe. Ja, inga problem. Tusen tack för att ni kom. Har jag förstått rätt att vi har en liten överraskning som ingen annan känner till? Nu får ni reda på den. Okay. Powerlyssnarna, lyssna noga nu. Jubel har alltså precis spelat på Summerburst. Och vi fick en fråga av Calvin Harris team ifall vi kunde spela innan honom. Innan han går på imorgon. Klockan 10, main stage. Och ni svarade... Ja, vi får se. Vänta, bara kolla kalendern. Ja, men imorgon är lugnt. Det premierar Jubel till folket imorgon på Summerburst. Yes. Innan Calvin Harris då. Tusen tack för att du kom förbi studion. Ha det bra. Ska vi köra lite Dancing in the Moonlight? Yes, bro. Jubel med Naomi. Boom!